Jag visste ju att det var på upphällningen för att operationen var ganska allvarlig, så att det var efterdyningarna där som tog knäcken på dem. Så att jag visste ju att han hade bara dagar kvar. Ja. Men jag visste ju att han var sjuk. Jag träffade honom sista gången på en begravning, ironiskt nog, av en av hans flickvänner. Eller en av hans kvinnor i livet som han hade Joanna med. Så att, och då skulle han in på operation en vecka senare. Jag bara sa att jag skulle tänka på honom. Men jag såg att han var märkt av sjukdomen. Så att det kom inte som någon större chock. Tackade det han det, du som träffade honom på den sista tiden, kort innan han dog. Hur tacklade han kampen mot sjukdomen? Han högburet huvud och reslig. Han läste en dikt på den här begravningen. Och då såg jag liksom hur han... han var stoisk inför att han ville... Ja, det var någon sorts kampglöda. Men vad fan, cancer är ju en sån... Ja, vad ska man göra? Den som löser den gåtan kan man tacka mycket för. Men han var... jag sitter ju, jag minns ju honom mest som ett solsken, och solen skiner här, så det är det som jag ska komma ihåg. Ja, han var en glad gamäng. Berätta om honom, om dina minnen av honom. Han var en glad gamäng med ett socialt patos. Det är väl liksom en rubrik som jag ser framför mig. Och han var en god slarver. Det satt inte fast. Han var inte rädd för att festa, man säger så. På den tiden, vi umgicks ända sedan 70-tal. Och vi hängde ju ihop. Vi var ju Ler och Långhalm, han och jag. Om jag kom ensam till Café Opera, så var det alltid någon som frågade, var är Johannes då? Ja, du vet, så här, vi hängde ihop jämt. Men allting har sin tid.